Nu gott folk ska vi reagera på en officiell musikvideo av Perfume med låten Flow. Tror att det är något sånt. Vi får se. Mm. Klockan 1, 2, 3. Du tar kissa, Marcus. Jag kissar inte. Det är så det låter, Marcus. Nej! Oh, very cute. Fin effekt. Extremt, ja. Som att det vore en... ja, vad kan man kalla det för? Ett avgångsspel. Ja, det också. Men det beror på vilken dataspel du vet efter. Det finns massor av olika genrer med dataspel. Alltså dataspel, va, ungefär? Ja, det kan vi kalla dataspel, svenskt. Ooh, very beautiful with this effect. Väldigt unikt. Ja. Kan du göra sånt här, Marcus? Nej, jag tror inte. Jag tror du var en expert på det. Jag tror du var utbildad på sånt här. Gick just i ett media. Utbildad. Ooh, vi ska flyga lite överallt här också. Mm. Det ser ut som en hologram... ja, hologram vid musikvideo alltså. Ja. För det stället vi här bara tittar på. Alltså inne i det här. Det ska vara häftigt, men fan. Det är så framtiden kommer vara sen, när man tror att man är inne i själva. Mm. I videon och tv. Ja. Ooh. Det där kan vi göra. Ah. Det vore absolut det där också. Jag vet. Lite på allt rörelse under marken. Incredible visual. Ja. Det är väldigt fint. Fint. Mm. Det är inte många som gör så här, för det är mycket arbete och sånt här skit också. Ja. Så. Stort, såklart. Jag kan tänka mig allt det här är grön skärm såklart. Men ja. För det ska funka. Eller blå skärm kan också vara. Ja. Det ser som du sa själv, man blandar ihop med lite spelgrafik och så här och... Ja. Jag vet inte om det känns ut som om äkta eller om det är spel. Jag tycker mer som en... animerad titel. Ja, det är lite på olika scener också. Här ser den lite bättre ut utifrån någon äkta ju. Tycker jag, men... Ja, jag vet inte. Vi är väldigt, väldigt vackra kläder också. Ja. Jag skulle absolut inte kunna dansa med handklock. Nej. Inte än i alla fall. Tänk inte ens tanken. Well, nu ska vi jobba med högklackiga cykel, tänkte jag, mitt i lantbruket. Va? Fast. Är det ny lag om detta? Ja. Bara, Delevall och Arla vill att alla ska testa klacker. Jag vet. Oh, fan. Jag tänkte bara, vi måste stötta dem. Fasiken. Varför tar du med mig då? Jag tänkte att du vill jobba kanske. Jävlar. Om du som är flickvän, verkligen fan, slå till dig efter det. Alltså, vet du hur jobbigt det är att gå med högklackar, Marcus? Ja, jag vet. Varför går du med? Vi måste stötta ju. Arla och Delavall och allt det där. Fan. Jaha. Hur mycket har de betalt för dig, Marcus? Gratis. Vad? Det betyder mycket. Nej. Bara så. Nej, men I like this effect with this visual with the perfume art group, girl group. Så att they're singing very cute and very impressive with the visuals. So very good job. Jag tycker man väl... Låten var väldigt fin med effekten, med både med dansen och animeringen, och det var väldigt fin gjort och väldigt fin låt med både med rösten och dansen. Så att thumbs up. Tummen upp. Väldigt, väldigt gott.